Hej och välkomna än en gång till Hur mår Sverige? Och jag är som vanligt Nils Littorin. Och idag har vi en alldeles speciell gäst med oss när vi fortsätter att prata om covid-19-pandemin. Ända från det förlovade landet i väst och ända från det fina universitetet i Harvard. Men först, om ni gillar mina videos och om ni vill stötta mig och mitt arbete i sökandet efter balans i debatten om covid-19 och i andra frågor som rör politik och hälsa, så prenumerera på min kanal här på YouTube och sprid den i sociala medier. Jag gör detta helt utan något eget vinstintresse, utan bara för att jag tycker att det behövs. Då, Martin Kulldorf, välkommen hit. Du ska ha stort tack, Nils. Du är professor vid Harvard University men är född i Sverige och arbetar sedan många år på Harvards universitet. Du har publicerat, vad jag kunde se i alla fall, 150 artiklar i flera olika stora tidskrifter, senast i The Lancet, och du specialiserar dig på infektionsmedicin och hur man kan hantera epidemier och smittoutbrott. Så jag kan inte tänka mig någon bättre nästan gäst att diskutera den nuvarande pandemin med. Var det en korrekt beskrivning av dig? Ja, det var väldigt snällt. Tack ska du ha, Nils. Okej, så lite så. Du har ju det senaste året och kanske framförallt det senaste halvåret blivit något av en kändis i ditt nya hemland USA. Du är med på rikstäckande media. Du får lov att prata med politiker och utredare. Hur har det här senaste tiden varit för dig personligen? Det har varit ganska intensivt och ganska konstigt. Jag är liksom van att vara en enkel vetenskapsperson som gör min lilla forskning och arbetar med olika kollegor och med olika folkhälsomyndigheter i mestadels det tysta. Så jag har aldrig eftersträvat någon medial uppmärksamhet. Men ibland blir det inte som man tror det ska bli, så det har blivit så. Nej, och du är ju en av de tre huvudinitiativtagarna till The Great Barrington Declaration som kom ut andra halvan av förra året som en motpol till den tidens och vår tids lockdowns och nedstängningar av samhällena, där du och några kollegor ville presentera ett alternativ. Kan du berätta om det? Ja, så i alla fall i USA så fanns det i media de försökte låtsas som att det fanns konsensus inom vetenskapen för lockdown. Men med de kollegor som jag har inom infektionssjukdomsepidemiologi, så de flesta tyckte inte att lockdown var den bästa saken. Men det fanns ett konstiga konsensus som media försökte få oss att tro att fanns det. Så vad som är viktigt att inse med covid är ju att vem som helst kan bli insjuknad i covid. Men risken för allvarlig sjukdom och risken för dödsfall, det är mer än en tusenfall skillnad mellan de äldsta och yngsta i samhället. Och det har inte utnyttjats med lockdowns. Så vad som är viktigt att göra, det är att skydda de som är äldre. För dem så är covid en mer allvarlig sjukdom än den vanliga influensan. Och vad som har hänt med lockdowns är den falska tron att lockdown skulle skydda de äldre gjorde att folkhälsomyndigheterna i USA och många andra länder aldrig brydde sig om att med speciella åtgärder för att skydda de äldre. Och det har lett till katastrofala konsekvenser och många fler dödsfall än vad som skulle ha behövts. Mm. Samtidigt bland de yngre så är lockdowns ju har katastrofala kollaterala
negativa konsekvenser för folkhälsan. När barn inte går i skolan, så det är inte bara utbildningen de förlorar, utan det är också dåligt för deras fysiska och mentala hälsa. Mm. Och deras sociala utveckling. Och det finns andra negativa konsekvenser av lockdowns med mindre vaccinationer, hjärt- och kärlsjukdomar som inte behandlas i tid, cancer som inte upptäcks och därför inte behandlas, och givetvis den mentala hälsan av befolkningen. Så dessa har väldigt negativa konsekvenser för yngre och medelålders personer. Så det är viktigt att de kan fortsätta att leva mer normalt för att undvika de konsekvenserna, medan vi skyddar de äldre. Och det är principen bakom Great Barrington Declaration. Att vi måste skydda de äldre bättre än vad som har gjorts. Och att yngre måste få leva sitt liv så att vi undviker alla de negativa konsekvenserna av lockdowns. Men hur? För just nu i Sverige så pågår det en kampanj ovanifrån, från Folkhälsomyndigheten, regeringen, att man ska fokusera testningen allt mer mot skolorna, barn, dagis, testning för covid-19. Alltså, hur farligt är covid-19 för barn och ungdomar? Så för barn så är covid-19 mindre farligt än influensan. Och redan influensan det är inte många barn som dör av influensan. Det är en del som gör det varje år, men inte många. Och för covid-19 är risken ännu mindre. Så ett exempel är bra från Sverige. Så för ett år sedan i våras, Sverige stängde ju inte skolor och daghem för barn åldern 1-15. Mm. Och Sverige har nästan 1,8 miljoner barn i den åldersgruppen. Och det var inte en enda som dog av covid-19 då under våren för ett år sedan. Mm. Trots att det inte fanns testning, inga munskydd och så vidare. Utan barn som var sjuka fick stanna hemma, och det är en bra åtgärd. Mm. Men det visar ju att det här är inte allvarligt för barn, och det är mycket mer allvarligt att förhindra dem att gå i skolan. Mm. Mm. Och om man då testar barn, och de flesta barn är asymptomatiska, om man då gör masstestning av barn och ungdomar, så har det i USA ofta lett till att skolor stängs antingen för korta eller längre perioder. Så det är ingen poäng med det, varken ur folkhälsosynpunkt eller ur klinisk synpunkt, utan man ska ju testa personer som blir sjuka för att se om de verkligen har covid-19 eller något annat, oavsett ålder. Och sen är det viktigt att testa personalen på ålderdomshem. Nu är de flesta på ålderdomshemmen vaccinerade, så det är ju bra. Men man ska ju testa då man kan undvika att smittan sprids till de äldre. Mm. Men är det inte väldigt viktigt att ha en massiv testning riktad mot skolungdomar och dagis för att förhindra en asymptomatisk, alltså en spridning av friska personer? Friska barn smittar andra barn och smittar förskolepersonal och så vidare. Det är ju det argumentet som används. Nej, det är ett tokigt argument. Det finns vissa infektionssjukdomar där testning och contact tracing, jag vet inte vad det heter på svenska. Smittspårning, kontaktspårning. Ja, just det. Där är väldigt viktigt. Ett exempel är när det var Ebola i USA, så det var ju viktigt att kolla vem de hade haft kontakt med och spåra dem och göra isolering. Men att göra det för en pandemi, det är hopplöst. Så man kan göra det alldeles i början om man vill, men utan ha större framgångar med det. Men att göra det mitt under en pandemi, det är naivt att tro att det skulle hjälpa. Det är bara en slöseri med resurser. Utan resurserna ska ju användas för att se till att man får vaccin att äldre personer vaccineras och så vidare. Just det. Och det som du berättar om nu, det kan man ju läsa om på er hemsida, The Great Barrington Declaration, alltså att det du kallar för ett fokuserat skydd av riskgrupperna.
Och ni använder ett exempel där som jag tycker är fantastiskt målande om hur, om man har till exempel en utbrott i en stad eller ett samhälle av covid-19, att de som är i riskgrupp på skolor, till exempel alltså lärare över 60 år, lärare som har underliggande sjukdomar, de kan få lov att arbeta hemifrån, erbjudas det, medan barnen och de som har låg risk kan fortsätta att upprätthålla skolans funktion i samhället. Ja, just det, så att lärare i 60-årsåldern, de är inte jättehög risk, men de har ju högre risk, något högre risk, och det är viktigt att skydda dem. Så att min rekommendation är att om man är över 60 eller om man är i 50-årsåldern har vissa riskfaktorer som problem i immunförsvaret, så är det klokt för dem att arbeta hemma, och det kan de göra genom att kanske hjälpa andra lärare med rätta prov och sånt, eller att de undervisar online. Så det är väldigt vettigt att göra det för att skydda de äldre personerna. Men yngre lärare har ingen speciell risk från att jobba i skolan. Då såg vi också med svenska data att från i våras i en uppsats som publicerade, det var först Folkhälsomyndigheten i juli som publicerade, och sen Jonas Ludvigsson tror jag, i december, januari i New England Journal of Medicine, som visar att lärarna har mindre risk än den genomsnittet av andra yrken i Sverige. Just det. Och du nämnde också riskgrupperna. Det är ju oerhört viktigt att just de skyddas. Och hur, du har ju berättat i tidigare intervjuer och så vidare att du arbetar mycket med just hälso, alltså direkt till vårdgivare för att ge tips och rekommendationer och lösa problem och den typen av saker. Och hur kan man skydda riskgrupperna på ålderdomshem och så, hur gör man för att inte smittan ska ta sig in dit då? Så det är olika i olika situationer. Så om vi tar äldreboende exempelvis, så det viktigaste nu är ju att vaccinera de som bor på äldreboende samt att vaccinera personalen på äldreboenden. Så just nu är det absolut viktigaste. Men även innan vi hade vaccin så fanns det många viktiga saker att göra. Och en sak som är viktigt är det just testning av personal. Så att de inte, gärna dagligen, så att inte de kommer in med smittan. Ett annan sak som är att minska personalrotationen på ålderboende. Så att en boende där inte träffar alls för många personal, inte har 15 stycken varje vecka utan kanske bara 4 eller 5. Och att också man gör det så att personalen jobbar med en grupp av äldreboende. Också det är viktigt med besök på äldreboende, för att det är viktigt att äldre får besök av nära och kära. Men där kan man också göra testning innan de kommer, och är de då positiva så får de vänta några veckor. Att också mötas utomhus istället för inomhus är inte alltid möjligt, men när det är möjligt är det en bra idé. Så det finns flera sådana väldigt elementära sätt som har använts inom smittskydd för många decennier som man kan använda. Ett annat exempel är hemtjänst. Igen, där kan man ha att man har samma person som besöker en person istället för att ha en ny person varje vecka eller så. Och det finns även andra saker man kan göra för att minska risken för de som har hemtjänst, samtidigt som man ger dem den service som de behöver. Det var alltså The Great Barrington Declaration, och folk kan gå in där själva och läsa mera. Det är en väldigt intressant text och väldigt prominenta figurer också, förutom du själv och ett antal andra
infektionsforskare, läkare, så är det också en Nobelpristagare som har signerat. Så att det är ett prominent upprop. Och jag själv och en läkare här i Sverige som heter Sven Roman har gjort en liknande svensk variant som heter Läkaruppropet. Det kan man gå in och läsa på läkaruppropet.se också. Men om vi fortsätter att prata om, eller vill du säga något? Ja, det är ett väldigt bra initiativ som ni har gjort med Läkaruppropet i Sverige, tycker jag. Mycket väl, väl uttänkt så. Och väl resonerat. Tack så mycket. Vi har ju haft problem med att komma ut i Sveriges Television och att få lov att presentera vår syn på hur pandemin bör hanteras och hur man skulle kunna göra annorlunda och så. Hur upplever du att media där du bor i USA har tagit emot The Great Barrington Declaration? Så om vi går tillbaka ett år sedan, så trots att jag har arbetat med sjukdomsutbrott i ett par decennier, så lyckades jag inte publicera mina tankar om covid och pandemin för ett år sedan i USA. Jag försökte flera gånger och det misslyckades. Vilket förvånade mig. Däremot så hade jag inga problem att publicera tankarna i Sverige. Jag publicerade debattartiklar både i Aftonbladet och Dagens Nyheter. Så på så sätt tycker jag att Sverige har haft ett mycket bättre debattklimat än USA. Och jag tycker det är bra att i Sverige att olika ståndpunkter har kommit till tals, inklusive de som jag inte håller med om. Men det är bra att det ändå publiceras, tycker jag, för det är viktigt att ha den debatten. Det är tråkigt att höra att du och andra inte har lyckats komma ut i media. Men jag var glad att se er artikel i Expressen för några dagar sedan, så jag tyckte det var väldigt bra. I USA så ändrades det i och med Great Barrington Declaration. Och det var ju liksom tanken med det, för att det fanns ingenting nytt där, utan vad vi skrev är sånt som finns i de pandemiplaner som Sverige och andra länder hade skrivit ihop långt innan covid-19 kom. Så det finns ingenting nytt och revolutionerande i Great Barrington Declaration, utan det är i princip bara de grundläggande principerna för folkhälsa. Men när man försökte, och det var andra också som försökte presentera dem, så var det väldigt svårt att komma ut i media. Utan det ansågs att vi var bara en person som inte hade rätta kvalifikationerna och sånt där. Så att vad vi gjorde med Great Barrington Declaration, det var tre av oss som alla har sysslat med infektionssjukdomar, infektionssjukdomsepidemiologi i många, många år. Och från tre universitet som är väl respekterade, mig själv då från Harvard Medical School och professor Sunetha Gupta från Oxford University, som enligt min åsikt är världens främsta infektionsepidemiolog, samt professor Jay Bhattacharya från Stanford Medical School, som har sysslat mycket med både infektionssjukdomar samt även hur beslut om hälsan påverkar de som är mest sårbara i samhället. Så det gjorde det helt omöjligt för media att ignorera detta, och det fanns också då många signaturer från andra forskare. Så det blev omöjligt att ignorera det, men det blev många attacker både från media och från politiker. Men vid det tillfället var det mycket bättre att få uppmärksamhet, även om det var dålig, än att bli ignorerad. För det var viktigt att få ut budskapet att det är många forskare inom infektionsepidemiologi som insåg att lockdowns var en dålig sak. Som inte hjälpte med pandemin, men gjorde mycket skada. Och att det var bättre att göra focus protection. Och i Sverige så har ju de åsikterna varit mer allmänna under året och har diskuterats, men i övriga världen så lades locket på, kan man säga. Lockdown med locket på. Ja, just det. Men vad tycker du om den, alltså
Det har ju precis kommit en ny bok som heter Flocken, som dissekerar den svenska strategin lite grann inifrån. En journalist som har följt med under hela vägen med Anders Tegnell och Johan Giesecke och alla de här, när de ställdes inför det faktumet att i princip hela världen skulle låsa ner, göra lockdown, och så valde Sverige ändå att fortsätta med sin pandemiplan som redan, ja, eller de tankar och planer som redan fanns sedan tidigare, att vi ska tänka brett, vi ska tänka folkhälsa, vi ska inte slå mot grupper som har låg risk för sjukdom och så vidare. Och man gjorde det i princip helt ensamt, i västvärlden i alla fall. Hur tycker du, om man utvärderar, jag vet att du har skrivit om detta också, om man utvärderar den svenska strategin under 2020, vad är dina slutsatser? Så det var ett mycket klokt beslut av Sverige att inte stänga grundskolorna och daghemmen, utan det har ju gjort att barnen i Sverige har haft ett mycket bättre år än barnen i princip nästan någon annanstans i världen. Så det var ett mycket bra beslut. Jag är mycket tacksam för den svenska folkhälsomyndigheten för att de inte gick den vägen. Alla svenska barn och svenska föräldrar var mycket tacksamma för det. Så det tycker jag är väldigt bra. Och det var många andra mycket bra beslut som Sverige tog. Det som kunde ha gjort bättre, och det har ju Folkmyndigheten också sagt, är att man skulle ha gjort bättre skydd av äldre personer. Och framförallt då inom äldreboende och i mitt åsikt även hemtjänsten. Det var där det fanns brister. Och det har varit vissa regionala skillnader hur det har hanterats. Men allmänt sett får man säga att Sverige har bristit i det. Men inte bara i våras där det kanske var förståeligt, utan även under hösten och vintern så har man inte gjort ett bra jobb med det. Och jag skrev en annan debattartikel i Aftonbladet i oktober eller november där vi försökte puffa på att göra ett bättre jobb med skyddet av de äldre. Man kunde exempelvis ha låtit lärare äldre än 60 jobba hemifrån och hjälpt andra personer som är 60 eller över att inte behöva jobba i arbetslivet under de månader där pandemin så att säga, är mest aktivt. Så jag tycker inte Sverige har gjort det perfekt, men jag tycker Sverige har gjort det bättre än många andra länder. Där man har använt lockdowns, och det har ju visat sig att det i de flesta fall inte alls har fungerat, utan det har bara dragit ut det hela lite under längre tid. För att argumentet för att använda lockdown, det är ju att det minskar smittspridningen i samhället och att det minskar dödligheten. Men stämmer det om man tittar på datan så här ett år senare? Nej, det minskar inte det kan minska dödligheten på kort sikt, men inte på lång sikt. Och det är ett, inom folkhälsan måste man se det långsiktigt, inte kortsiktigt. Så att man kan så att säga flatten the curve lite grann. Och det var ju vettigt att göra det under våren så att inte alla blir sjuka på en gång. För då kan man inte ta hand om alla ordentligt. Så att göra en sån flatten the curve finns det argumentation för. Men att tro att man kan så att säga, minska antalet personer som blir sjuka i en pandemi, det är ganska naivt, utan man skjuter det bara lite på framtiden. Men vad Sverige tycker jag också har gjort bra, det är med vaccinerna, utan Sverige har varit ganska hårt, för jag förstår, på att ge vacciner per ålder, att ge dem till de äldsta, plus då förstås den personal som tar hand om sjukvårdspersonal och personal på äldreboende som tar hand om dem. Så där tycker jag att Sverige har gjort ett bra jobb med att använda Focus Protection med hjälp av vacciner. Och det ser man ju också på svenska siffrorna, att dödligheten har gått kraftigt ner trots att det fortfarande sprids i samhället, infektionen. Har du själv och din familj drabbats av lockdown på något sätt i USA? Så har ni fått uppleva några negativa konsekvenser?
Jag har försökt att så att säga undvika det. Framförallt gäller min son som är 18 år. För att de behöver socialt liv. De behöver sina kompisar. Och det är många i USA som i den åldersgruppen som har mentala psykiska problem nu. Det var faktiskt en studie från juni att det var 25% av ungdomarna i 20-årsåldern hade funderat på självmord. Vilket är under en månad, vilket är mycket, mycket mer än vad normala siffran är för ett helt år. Så det har varit stora mentala problem. Jag känner personer som har haft problem på grund av lockdown, på grund av det här. Men vad jag sa till min son, han heter Diego, som är 18 nu, att jag har försökt puffa på honom att gå ut och spela basket med mina kompisar. Gå ut och skida med mina kompisar. Gör saker med dem. För att jag var mycket mer orolig vad gäller honom för att det skulle vara mentala problemen att han skulle bli smittad av covid. Så i en internationell jämförelse med andra länder så verkar det som att överdödligheten och den totala dödligheten i Sverige inte skiljer sig nämnvärt om man jämför med andra västländer, USA, Frankrike, Spanien, Tyskland, England. Vissa hävdar att Sverige till och med har klarat sig, haft lägre dödlighet än de allra flesta av Europas länder. Det finns som statistik. Och sen motargumentet då, det är ju då att jo, men titta på Norge och titta på Finland och titta på Danmark som ju är era grannar. Hur kommer det sig att de inte har samma överdödlighet och inte har haft samma problem med covid som ni har haft? Hur ska man värdera det argumentet, tycker du, att våra grannar då så kallat klarat sig bättre? Så det stämmer vad du säger när man jämför länder. Samtidigt är det lite svårt att jämföra länder så att vi kan exempelvis jämföra olika län i Sverige. Så Sverige har ju haft samma strategi i alla delar av landet, i stort sett. Men det finns mer än, så Stockholm har, så jag växte upp i, jag är född i Skåne men jag växte upp i Västerbotten. Och Västerbottens dödligheten där bara en tredjedel av vad den är i Stockholm. Så det är stor skillnad mellan olika delar av Sverige. Så vad beror det på? Det beror ju inte på olika strategi utan det beror på exempelvis när smittan kom ursprungligen. Sådana tidsmässiga aspekter. Och det såg man också för ett år sedan. Sverige drabbades ju väldigt tidigt tillsammans med exempelvis England och lite senare. Italien var ju först i Europa. Så Kina var först och sen Italien och Iran som drabbades hårt. Men sen i Europa så kom Sverige ganska tidigt och tillsammans med England exempelvis och Spanien. Men östra Europa kom mycket senare som Tjeckien exempelvis och Ungern och så. Men de fick det ju, och det var många då som sa att de gjorde jättebra med lockdowns och sånt och social distancing och det där. Men det var ju bara det att de fick det senare. Och sen är det ju en säsongvariation på covid. Så att det tog aldrig fart där ordentligt innan sommaren så att säga pressade ner smittspridningen. Men sen när hösten och vintern kom så har ju de drabbats otroligt mycket. Jag tror är det Tjeckien nu som är bland det högsta i världen vad gäller dödligheten. Så det finns ju sådana så att säga, regionala skillnader som inte beror på strategi utan som beror på när smittan kom och på andra faktorer. För att, precis, och det är det jag känner ibland i debatten, att det är precis som att man tillskriver olika typer av åtgärder som myndigheter gör om man får låg eller hög dödlighet. Men vi vet ju inte riktigt att det faktiskt har så stor effekt på om folk dör eller inte. Alltså det är klart att det har någon effekt, har det ju. Det har man ju sett med lockdown att det kan skada människor till exempel. Men, och att även social distans och den här saken
far folk illa av. Så att någon effekt har det ju såklart, men det kan ju också ha sånt här med vilken åldersstruktur har man i landet. Hur många migranter som har mörk hy har man i landet. Hur många dog förra året? Alltså det här med, man kallar på svenska torrt fnöske eller dry tinder. Alltså den typen av effekter spelar ju liksom en sån här olika strategier om man stänger ner skolor eller inte. Kanske inte spelar någon roll i de sammanhangen, eller vad säger du? Jag tror inte skolorna har någon påverkan på smittspridningen. Det är andra saker som viktigt. Jag tror inte heller att var folk kommer från i världen har någon betydelse. Utan det här med torrt fnöske tror jag har en betydelse. För att om man har fler äldre personer som klarade förra säsongen av influensan var mildare i ett land än en annat, så tror jag att det, då har man då fler personer som är så att säga sårbara för en infektionssjukdom. Så det tror jag kan betyda. Men vad som har stor betydelse för dödligheten, det är vaccinering av äldre personer. Så det har en stor betydelse. Men sen är säsongvariationen väldigt viktig. Det visste vi inte för ett år sedan, men nu vet vi att säsongvariationen är stor. Och det förklarar också skillnaderna i hur norra halvan av jordklotet har drabbats jämfört med södra och jämfört med även mittersta delen av jordklotet. Och du nämner här vaccin. Sverige, som du säger, har då prioriterat och vaccinera riskgrupperna först och sedan även då vårdpersonal. Och nu så bedriver man också det man kallar för fas 3 och fas 4, då resten av befolkningen, sägs det, ska vaccineras. Och alltså över 18 år då. Och det pågår också, man läser artiklar från andra länder om att man ska börja göra clinical trials på barn, att barn snart ska börja vaccineras för covid-19 och så här. Och du skrev en tweet, jag följer dig på Twitter, det tycker jag alla som har Twitter ska göra, det är oerhört intressant. Du har tiotusentals följare och jag är en av dem. Och där skrev du så här, ungefär så här, att säga att alla måste vaccinera sig är lika ovetenskapligt eller lika dumt som att säga att ingen måste göra det. Och den försvann, eller den blev liksom blockad av Twitter, den tweeten. Ja, det var väl någon på Twitter i företaget där som inte tyckte om den, så att det gjorde de. Men om man har haft covid-19, då har man ett bra immunförsvar mot covid-19. Så då behöver man ingen vaccin, utan då är det bättre att andra som behöver vaccinet får använda det vaccinet. Vi har fortfarande i världen brist på vaccin, så att det behövs. De som inte har haft covid, det behöver vi skydda, så vi ska använda vaccinet för dem. Samma sak med barn. Jag skrev att barn behöver inte vaccineras. Det finns inget vaccin för dem nu som är godkänt, i alla fall inte i USA. Men de behöver inte vaccineras, utan det är en väldigt mild sjukdom för barn. Och det troliga är ju att man får bättre immunitet mot framtida sjukdomar från naturlig sjukdom än från vaccinet. Fast det vet vi ju inte hur långt skyddet, det vet vi ännu inte hur immuniteten, hur det skyddas på i 2, 5, 10 år och sånt. Nej. Men för de flesta sjukdomar så får man bättre immunförsvar från att ha haft sjukdomen än från ett vaccin. Precis. Och det talar ju ännu mer för det du säger om ett fokuserat skydd och att prioritera riskgrupperna även vid vaccinering. Jag har lagt ut en kommentar innan vår intervju här igår på Facebook och sa att jag skulle intervjua dig och fråga om det var någon som hade någon specifik fråga. Okay. Det kom 120 kommentarer. Så. Oj. Jag tänker vi börjar, vi hinner med några enstaka av dem i alla fall. Jag är ledsen, vi inte kan tala 120. Nej, det förstår jag, det hinner vi absolut inte. Men många av kommentarerna, det är ju
handlar ju om detta med censur. En fråga från David låter så här. Fråga honom om hans tankar kring censuren som är så stark idag. Och om han själv upplever att han har blivit utsatt för det. Och vad är det som ligger bakom? Det är mycket problematiskt. Så förutom det här med Twitter så jag gjorde en roundtable-diskussion, rundabordsdiskussion med guvernören i Florida och tre kollegor. Och det tyckte inte YouTubern, så de tog ner den från YouTube som inte kunde se den. Så det är ju sån typ av censurering är besvärlig. Men det är många andra som har drabbats mycket hårdare än mig, för att jag har viss skydd i och med min position, så det är lite svårare att tysta mig än att tysta mera andra personer. Så det är många som har blivit censurerade på Twitter och Facebook och YouTube och sånt. Mm. Och det är väldigt besvärligt, för att om man ska ha vetenskap så måste man ha en vetenskaplig diskussion. Annars så har vi inte ett bra vetenskapligt samhälle. Vi kan inte diskutera det. Så att även de som har andra åsikter än mig, det är viktigt att de får höras och får säga dem, så att vi kan ha en öppen diskussion. Men det har varit mycket istället för att ha den diskussionen har det varit mera smutskastning och mobbning inom och att det förekommer inom Twitter, att någon anonym person säger dumheter, det får man inte bry sig om. Det får man bara strunta i. Men när det finns vetenskapliga kollegor på universitet som ägnar sig åt smutskastning och mobbning, då är det farligt. Och jag kan stå emot det och hantera det. Men det gör ju att väldigt många andra forskare inte vågar säga vad de tror, vad de tycker. Så det är många kollegor som jag har som håller med Great Barrington-deklarationen, men som inte vågar säga så, för att de kan då bli attackerade, eller de kanske förlorar forskningsanslag eller möjligheten att publicera. Så det är väldigt besvärligt att man tystar vetenskapen så. Vi har just sett det som konsekvenser i den här debatten, att vad gäller en pandemi så är det en fråga om liv och död. Så det är mycket tragiskt enligt min åsikt. Och det gör ju också att tilltron till vetenskapssamhället har sjunkit, i alla fall i USA. Folk litar inte längre på vad forskare säger. Nej. Av goda anledningar. Och det har ju också allvarliga konsekvenser. Så att det är någonting som inom vetenskapsvärlden vi måste jobba med i många år framöver, att försöka återställa för att förtjäna ett förtroende från befolkningen, som jag tycker vi inte gör nu, utan det måste vi försöka fixa. Är det en annan collateral damage av den här pandemin? Ja. Vad heter det? Nej, jag tänker på, till exempel så har man ju tagit bort en artikel nyligen som handlade, alltså som kritiserade det här munskyddstvånget och användande av munskydd för allmänheten. En forskare i Kalifornien som hade fått den publicerad och peer-reviewad och allting, och sen så helt plötsligt så försvinner den från den publikationen. Man drar tillbaka den på lösa grunder. Och samma sak inträffade med en annan forskare som hade ett paper ute på sin sida på ResearchGate som hade över 400 000 visningar, och så helt plötsligt så bara tar man ner den för att den kritiserade det här med munskyddstvång då. Men har du varit med om något liknande under din långa forskningskarriär, att man använder den typen av åtgärder för att tysta ena sidan eller någon av sidorna, eller hur man nu vill se det, eller för att tysta vetenskapsmän, kvinnor? Inte under min livstid. Så har jag inte det. Nej. Utan när uppsatser dras tillbaka från en tidskrift, så är det ofta för att det får några felaktigheter
eller i vissa fall fusk, men ofta någon ren felaktighet som någon forskare inte hade tänkt på. Och men det som jag upplevt det sista året inom vetenskapsvärlden har jag aldrig sett tidigare. Nej, för jag menar, det måste ju vara liksom själva grundbulten i forskning, att man har ett fritt utbyte. Okej, du kanske inte håller med om slutsatserna, men då får du väl själv komma med ett alternativ, en alternativ studie som visar på, belyser saken från ett annat håll. Det är ju så som utvecklingen kan gå framåt. Ja, och ja, men som ett exempel, jag är en stor förespråkare av vaccin och vaccinering. Men att tysta de personerna som har negativa synpunkter på vacciner, det är farligt. Mm. Det viktiga är ju att debattera med dem så att man lägger fram varför vacciner är bra. Mm. På ett bra och ärligt sätt. Och försöker man tysta dem så minskar det bara tilltron till vacciner. Mm. Så om man tittar på vacciner idag så det finns... Det har alltid funnits en väldigt liten grupp, i alla fall i USA, som är så här anti-vaxxers, som inte tycker att några vacciner ska användas och som vägrar ta vacciner. Mm. Och de är ganska högljudda, men de har haft väldigt liten påverkan på vacciner i USA. Utan de av det som jobbar med vacciner, vi har lyckats på ett bra sätt, tycker jag, att under flera års arbete att se till att det finns bra förtroende för vaccinerna. Men nu under sista halvåret ska vi säga så finns det många som har förespråkat vaccinpass eller andra former av påtvingad vaccinering. Mm. Och de har skadat tilltron till vacciner mycket, mycket mer än vad dessa anti-vaxxers har någonsin lyckats med. Mm. Så det är väldigt farligt att försöka påtvinga... Folkhälsa för att ha bra folkhälsa så måste man ha förtroende mellan befolkningen å ena sidan och forskare och folkhälsomyndighet å andra sidan. Mm. Och tappar man det förtroendet så kan man inte på ett effektivt sätt hantera folkhälsa. Mm. Så att försöka påtvinga folk vacciner istället för att förklara varför det är bra och vilka grupper som verkligen behöver vaccinerna. Så gör man en björntjänst vad gäller vaccineringen. Ett annat exempel i USA är att personer som förespråkar att även de som har vaccinerat och även de som har haft sjukdomen, så att även de som är immuna, att de ska fortsätta att bära munskydd och hålla sig borta från andra folk och sånt. Det gör ju också att man skickar ett meddelande. Så vad är det då för poäng att ta vacciner om det inte förändrar någonting? Så det är också mycket förödande för förtroendet för vacciner när forskare går ut med sådana budskap. Mm. Jag förstår. Och en annan fråga som kom upp här, det var rör detta med Sveriges, ja, man kan väl säga att vi har bytt linje någon gång förändrat svenska strategin förändrades någon gång i slutet av förra året med pandemilagen. Där vi har då mer tvingande restriktioner och polisen kan upplösa demonstrationer. Man får inte lov att samlas fler än 8 stycken eller så här. Då kan polisen komma och upplösa en sån samling. Man har blivit mer frikostig med att stänga även högstadieskolor och den typen av åtgärder. Det gjorde man ju inte alls under förra året kan man ju säga då. Och en fråga handlar om just det, vad ska vi ha för riskanalys i den här pandemin när vi går framåt nu en bra bit in i det här året? Ja, sommaren kommer ju nu, och eftersom det är ett säsongsvirus så kommer det bli bättre under sommaren. Det tror jag i alla fall, så att jag tror vi får en bra sommar på så sätt. Vad som är viktigt är att, och jag vet inte hur det är i Sverige, men i USA så är det problem för att de som är äldre i USA, mm. de tror att risken är mycket mindre för dem än vad det verkligen är.
Så de underskattar sin risk för covid. Och det är ett problem för att jag ser äldre personer i 70-80-årsåldern som är ute på restauranger exempelvis och så vidare på andra folksamlingar. Och det skulle jag undvikit om jag var i den åldern. Samtidigt de som är yngre, 20, 30, 40-årsåldern, de tror att de är mycket högre risk än vad de i verkligheten är. Och folk tror också att barn har hög risk när de inte har det. Mm. Så där finns det så att säga det motsatta problemet. Mm. Och det är en stort, det är en stor brist på från Folkhälsomyndigheterna här i USA, både Center for Disease Control som är den federala myndigheten, men också de delstatliga folkhälsomyndigheterna, att de inte har lyckats förklara hur risken skiljer sig i olika grupper. Det är också, det finns också allmänt sett också, så tror folk att covid är farligare än vad det är. Så exempelvis om man blir sjuk i covid, hur stor risk är att man måste gå till sjukhuset? Mm. Och folk tror att det är 10 gånger större risk än vad det i verkligheten är. Så den här riskkommunikationen har totalt misslyckats i USA. Och jag gissar att det är liknande i många andra länder. Jo, men även i Sverige så manglar ju media ut dagligen farorna och dödlighet, hur många som dör, och det finns liksom inga proportioner. Så att även här så är det ju så att man måste förklara, ofta börja en diskussion med att förklara att, så som du gjorde inledningsvis, att alla kan bli smittade, men det är inte alla som har någon särskilt hög risk för att avlida eller behöva gå till sjukhuset. Och det är egentligen väldigt, vi ska egentligen vara tacksamma för det, för att du skulle få en pandemi, det var ju oundvikligt förr eller senare, och det kommer komma fler pandemier. Mm. Men så när jag hörde om Wuhan först, jag var väldigt orolig i ungefär 10-20 minuter. Mm. För att så fort det hade spridits till Italien och Iran så var det helt uppenbart att det här skulle sprida sig i hela världen. Det var helt oundvikligt. Det skulle Så det var helt klart, och då var jag orolig. Men när jag tittade sen på siffrorna i Wuhan så såg jag att dödligheten var väldigt stor bland de äldre, men nästan obefintlig bland de yngre. Mm. Så då var det liksom, och som förälder, jag har 3 barn, som förälder man är alltid mer orolig för sina barn än sig själva. Mm. Och så då visste jag att mina barn var inte farligt för mina barn. Så det tog ungefär 10-20 minuter för mig att lista ut det från datan från Wuhan. För de data kom ju innan det fanns några speciella restriktioner. Så ungefär alla åldrar var ungefär lika stor risk att bli smittade. Antagligen lite mindre för äldre personer, för de är mindre aktiva ofta. Så det var helt uppenbart väldigt, väldigt tidigt att det var en väldigt stor skillnad i risk för åldersgrupper, och att barnen inte var ett risk. Det är en skillnad mot influensa 1918, där det var många yngre som dog och äldre var faktiskt mer skyddade. Så på så sätt tycker jag vi ska vara tacksamma att det här är inte en pandemi som drabbar våra barn. Så det är jag otroligt glad för. Men nästa gång, det vet man inte, det kan vara skillnad. Det finns ju många sjukdomar som drabbar barn väldigt hårt, mässling exempelvis och så. Så att, när vi hade smittkoppor, så det drabbades också barn väldigt hårt. Så nästa pandemi kan bli mycket, mycket värre än den här på så sätt. Utan vi får vara glada över att covid-19 inte drabbar barn. Jag vet att vi måste sluta alldeles strax, men jag vill bara ta 2 korta frågor. Du har nu inlett ett, efter The Great Barrington Declaration, inlett en fortsättning eller ett projekt som heter Collateral Damage, heter det va? Collateral Global, så på collateralglobal.org kan man hitta det på. Just det, och om du bara kunde säga, för det var också en fråga som kom upp, om vilka är de värsta eller svåraste konsekvenserna av lockdown hittills? Vi tar den först.
Om jag fick ändra på en sak så skulle det vara att alla barn omedelbart kom tillbaka till skolan. Mm. Det var ett stort problem i USA. Är de fortfarande hemma? Det är många skolbarn i USA som är hemma. Och som inte har varit i skolan. Över ett år? På över ett år. Det är olika delstater, men det är många som fortfarande är hemma. Ett annat är den mentala hälsan. Sen också kroniska sjukdomar som cancer och hjärt- och kärlsjukdomar. Det här med cancer, det är många som inte har... Vi har haft i USA var det mindre cancer i 2020. Och det beror inte på att det var mindre cancer, det är bara att de inte upptäcktes. Då får inte folk behandling. Så det finns ett stort underskott i vården av andra sjukdomar än covid-19, och det är väldigt tragiskt. Och så på den här Collateral Global så samlar vi de vetenskapliga studier om inom olika områden för att dokumentera de negativa konsekvenserna från lockdowns, så att vi på så sätt kan ta itu med och långsamt försöka ta tag i de sakerna och sätta saker upp i rätt stånd igen. Okej. Och i Sverige så förs det nu en debatt om hur man ska få folk att vaccinera sig och så vidare. Samtidigt så är det flera dödsfall som har kopplats till vaccin i Norge, Sverige, andra länder. Astras vaccin har man bland annat då pekat ut som skyldig till enstaka dödsfall i trombocytopeni och blodproppar. Hur ser du på det problemet utifrån ett riskperspektiv? Och ska man ändå förespråka vaccin för riskgrupper, eller hur ser du på det? Så för äldre personer så är riskerna från covid väldigt hög. Så det är väl ganska uppenbart här, tycker jag, att fördelarna med vaccinerna är så stora att även om det finns små risker så är det väldigt viktigt för dem att vaccinera sig. Och det är ju där prioriteten ska vara hur som helst. Så är man äldre, och det är inte bara de i 70- och 80-årsåldern, även om man är i 60-årsåldern och ofta i 50-årsåldern, så tycker jag det är väldigt viktigt, att helt uppenbart, att man ska vaccinera sig. Sen är det lite olika vacciner också, så jag AstraZeneca är inte godkänt i USA, så att jag har inte läst upp så mycket på det som de andra vaccinerna. Men om man ser Johnson & Johnson-vaccinet bör man inte använda om man är under 50, utan för då finns det vissa problem med, det är inte någon större risk, men det finns risk för problem med blodproppar i hjärnan. Så att de bör då ta Pfizer eller Moderna istället, för det finns då bättre alternativ för dem. Men för äldre personer så är Johnson & Johnson inget problem, för just med detta utfall. Martin Kulldorff, tack så jättemycket för att du kom och pratade med mig. Och även om varken du eller jag eller många runt om i världen inte har exakt samma åsikter om covid-19, om lockdown, om testning, om vacciner och allt vad det kan vara, så tycker jag det är så värdefullt att kunna sitta ner och prata med varandra. Och jag är lika förfärad som dig över att på vissa håll så väljer man att censurera. Jag har själv fått två videos från YouTube borttagna hittills, så jag hoppas att denna får stanna kvar dock, trots denna kontroversiella folkhälsosynpunkt som du kommer med. Du ska ha stort tack, Nils, och var mycket trevligt att pratas, och ja, tack ska du ha.